Det kommer bli en rolig match. Tuff match. De vann mot BP. Så kan inte alla trodde. Så att vi måste upp i nivå, samma som senast. Och bygga vidare på vår form nu från första matchen. Och bli ännu bättre både bakåt, framåt, fysiskt. Så att det kommer vara match. Absolut, som jag sa, det var ett stort steg framåt från genrepen inför kuppen och sådär. Men vi kände oss ganska trygga i det. När det handlar om poäng, när det handlar om viktiga matcher så släpper vi upp. Och det visar vi första matchen. Och som sagt, vi vill ta det vidare här nu i andra matchen mot Örebro. Både och. Jag skulle vilja säga mer att kuppen blir mer som förberedelse. Inför kanske så fall det. Men som sagt, det är viktiga matcher. Vi vill gå vidare och vi vill vinna kuppen. Så att det i sig blir viktigt, men såklart att man bygger, som du säger, relationer, man bygger form och sådär, kanske inför det där, men det är längre fram, det är två matcher innan det och det första är Örebro, så att vi måste vara där, ta en trea, så har vi goda chanser att gå vidare för cupen. Duktigt lag, många bra spelare och sådär, så att de spelar bra fotboll förvånar inte mig direkt. Det förväntar mig. Ja, men otroligt skönt. Det är väl det man går och längtar efter. Det har varit en ganska kall vinter här nu och sådär. Så att det är kul. Vi steppar upp som fan och jag hoppas att vi kan fortsätta med det här nu. Och så kan det bli en riktigt rolig vår här som kommer. Ny match. Nytt jobb som måste göras. Men ja, vi ser fram emot det. Det bygger vidare på det vi visar mot Landskrona. Så det blir kul. Jag har sett bara stunder av den och jag har förstått och sett lite att Örebro var bra, så det blir en tuff match. De har många duktiga spelare, byggt lite nytt, så det, förhoppningsvis för dem så är de ja, på en ny resa som kan ja, bli bra till slut. Nej, det har väl varit som vanligt. Vi måste på jobb igen för att säga det så. Det är skönt att vinna matcher, men ja, det handlar om att få matchen ur benen. Gör ett nytt jobb, förbereder sig för en ny, så det är ja, samma vanliga. Det är väl lite den mentaliteten som måste vara där. Och det, fotbollen är, ja, den är brutal, och om du inte gör jobbet liksom varje dag, varje vecka, så blir du straffad. Och det är där vi måste vara, och det ska vi vara på söndag också.